Okej, Chloé, är du klar med att skriva? Får jag förelägga alla färger som den är? Ja, det tycker jag du ska göra. Love unicorn, för vi har en flygande unicorn här i Chloés saga. Love unicorn. Unicornen ska ta hjälp av ballongerna. De här ska bli snart ballonger. För att flyga upp till regnbågen, eller hur, Chloé? Mm. Ska jag göra ballongerna? Ja, gärna. Titta så fint att göra alla barnen. Så här kan ni lära er att göra hjärtballonger. Är det enkelt, Chloé? Mm. Visa en till. Superfint. Vilken färg ska det bli nu? Mm. Vilken färg använder du? Det där är den guldiga. Den där pennan som är lite trasig till och med. Vet du vad? Du kan ju färglägga den, det som kommer ner, den nära tråden från ballongen i en annan färg. Det går ju bra. Vad är den färgen? Mm. Den ligger där i din låda. Ska mamma hjälpa dig? Jag ser den i din hand. Chloé. Ibland är det lätt att missa saker som man håller i, eller hur? Idag har mamma fått en tatuering också. En jordgubbstatuering. Ser den söt? Den är bra. Åh, vad fint. Den är bra. En guldig ballong. Jag tror den är min favorit. Vilken är din? Min favorit är... Vilken färg? Mammas favorit, vad är din? Din guldiga. Nej. Ska jag hjälpa dig? Ja. Jag tror den här är mamman till den här ballongen. Jag tänkte vi skulle prova en ballong fast med en annan färg på tråden. Nej. Får vi göra det, Chloé? Noppi, noppi, pangirbarn. Åh, så fina ballonger vi har börjat få. Snart kan unicorn ta sig fast på de här ballongerna och flyga upp till den här regnbågen där den bor. Hjälper jag dig? Oops. Det var fel färg på fel ballong. Jag gjorde också lite. Titta! Det gör inget. Det gör inget. De blir jättefina i alla fall. Titta så liten. Är det här den lilla? Aj, nej. Det kan jag nästan direkt säga. Jo, det var det. Ja. Du hade rätt. Den här färgen tror jag. Vadå? Stäng locket. Nej, den tillhör den. Så den lägger jag här. Jag kan den här lilla. Så kan du göra det här till sen. Vilken jätteballong den där blev. Mm. Här har vi ett tuggummi som Chloé själv har gjort. Förlåt, inte tuggummi. Suddgummi. Det här gjorde Chloé själv med sin pappa. Eller hur? Mm. Hon pysslade. Och det funkar. Vi kunde sudda bort blyert med den här. Titta, det blev ännu mer finare och bättre. Supermega fint. Utan den där. Mm-hmm.
Och sen så får vi dra ett streck, okej? Okay? Mm. Från unicorn till alla de här ballongerna. Inte? Hur ska den då ta fast ballongerna? Den ska ju inte det. Den kommer själv klara. Okej. Okay. Då ser vi. Titta, den ska hoppa på. Jaha, den ska hoppa på dem. Inte hålla fast i trådarna. Och flyga upp med hjälp av ballongerna. Mm. Ah, okej. Okay. Okej, okay, alla barnen. Hänger ni med? Juni, det här är som små, små trappor upp till regnbågen. Det här är ett spel. Den hoppar så. Vad smart du är, Chloé. Du är ännu bättre. Eller så kan man hoppa så. Mm-hmm. Du kan gå hit och bara så. Ja, det beror på. Hon kan klättra ner, hon kan klättra upp, eller hur? Oj, lite. Oj, var det en... Det blev jättesnyggt tycker jag. Ser ni? Det blev en liten annan grön nyans. Men det blev superfint ändå. Det är inte lätt att komma ihåg alla färger. Jag behöver en annan färg. Vad är den? Nej, jag vet inte vilken av de här gröna det var. Prova med den. Ja, gillen. Gillen. Då hittade vi. Kan du fixa till lite där? Tack. Oj då. Superfint. Snart kan unicorn klättra upp till sitt hem. Vilken lilla. Vackra regnbågen. Är det den här då? Mm-hmm. Lila hunden till den. Svårt att veta. Nej, det var, jag tror det är den. Det här är nästan rosa lila. Det är rosa. Rosa lila, nästan som Rosali. Var med det rosa fast det såg ut som lila. Mm. Men den är både rosa och lila. Jag kan inte riktigt bestämma mig om den är lila eller rosa. Kanske mest lila. Det är rosa. Det ser ut som väldigt lila fast det är rosa. Tack för det här, Chloé. Jättevacker teckning. Ska du kanske färglägga de här bokstäverna också så att de blir färgglada? Okej. Superfint jobbat. Kan du färglägga den sista och lägga den? Det kan jag göra. Det kan jag göra.